Välkomna att fira högmässa idag på nionde söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är goda förvaltare. Vi säger välkomna till er som är här i domkyrkan och till er som följer oss via digital sändning. Vi följer första årgångens textläsningar. De finns på sidan 1496 i vår psalmbok. Kollekten idag är en församlingskollekt som tillfaller diakonin i Karlstads pastorat. Jag ska läsa lite om diakonin här. Diakonin stöter hela tiden på nya utmaningar och är i ständig förändring. Vi möter människor i livets alla möjliga situationer och utmanas av ny problematik såsom ensamhet, andlig, själslig och kroppslig nöd. När du ger en gåva till pastoratets diakoni så innebär det att du möjliggör att vi kan möjliggöra att för skattkistan där man samlar in kläder och leksaker till barnfamiljer och diakonalt familjearbete, ungdomsbussen och projekt vintervärme. Alla diakoner i Karlstads pastorat samverkar för att tydliggöra och förverkliga diakonin ute i vårt pastorat genom leva vidaregrupper, själavård, stödsamtal, hembesök, andakter på vårdboende och sociala mötesplatser. Tack för att du är med och stöder diakonin i Karlstads pastorat. Och det är församlingsherde Johan Husberg som vädjar. Och kollekten swishas och kan också läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Sen vill jag påpeka att på en del blad som har delats ut idag så står det fel psalmnummer. Det är de psalmnummer som står på tavlan som gäller. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Det är också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Och som vanligt så har vi litet enkelt kyrkaffe efter gudstjänsten nere vid i västra ingången. I kväll då inleds sommarens orgelkonserter. Och först ut är Henrik Alinder, organist från Falun, som spelar då. Så klockan 18 är det orgelkonsert och då är ni välkomna tillbaka. Vi ber för gudstjänsten. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så lyssnar vi strax till klockringningen som ringer oss samman. Thank you.
Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och Gud sa, vi ska göra människor som är vår avbild lika oss. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Och Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Låt oss besinna att vi har vårt ursprung i Gud. Att vi är skapade till att älska som han älskar. Och att Guds kärlek möter oss genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek. Älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Livets Gud,
som gett oss uppdrag att förvalta din skapelse. Hjälp oss att vårda och värna den med ansvar och vishet för allt levande skull. I Jesu namn. Amen. Dagens gammaltestamentliga läsning är hämtad ur Första Moseboken. Första kapitlet, verserna 24 till och med andra kapitlet, vers 3. Gud sa: jorden ska frambringa olika arter av levande varelser, boskap, kräldjur och vilda djur av olika arter. Och det blev så. Gud gjorde de olika arterna av vilda djur, boskap och markens kräldjur. Och Gud såg att det var gott. Gud sa: vi ska göra människor som är vår avbild, lika oss. De ska härska över havets fiskar, himlens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sa till dem: var fruktsamma och föröka er. Uppfyll jorden och lägg den under er. Härska över havets fiskar och himlens fåglar, över alla djur som myllrar på jorden. Gud sa: jag ger er alla fröbärande örter på hela jorden, alla träd med frö i sin frukt. Detta ska ni ha att äta. Åt markens djur, åt himlens fåglar, åt de som krälar på jorden. Allt som har liv i sig ger jag alla gröna örter att äta. Och det blev så. Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den sjätte dagen. Så fullbordades himlen och jorden och allt vad där finns. Den sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt verk. Han vilade på den sjunde dagen efter allt han hade gjort. Gud välsignade den sjunde dagen och gjorde den till en helig dag. Ty på den dagen vilade Gud sedan han utfört sitt skapelseverk. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens episteltext är hämtad ur Första Petrusbrevet, kapitel 4, verserna 7 till och med 11.
Nu är slutet på allting nära. Var då samlade och nyktra så att ni kan be. Framförallt ska ni älska varandra hängivet. Till kärleken gör att många synder blir förlåtna. Var gästfria mot varandra utan att knota. Tjäna varandra, var och en med den nådegåva han har fått, som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. Den som talar ska komma ihåg att han får sina ord från Gud. Den som tjänar, att han tjänar med den styrka Gud ger. Låt Gud förhärligas i allt detta genom Jesus Kristus. Hans är härligheten och makten i evighetens evighet. Amen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Det är hämtat ur Matteus evangeliets 25 kapitel, verserna 14-30. Jesus sa, det blir som när en man skulle resa bort
och kallade till sig sina tjänare och lät dem ta hand om hans egendom. Den ene gav han 5 talenter, den andra 2, den tredje 1, åt var och en efter hans förmåga. Sedan reste han därifrån. Den som hade fått 5 talenter gav sig genast iväg och gjorde affärer med dem så att han tjänade 5 till. Den som hade fått 2 talenter tjänade på samma sätt 2 till. Men den som hade fått 1 talent gick och grävde en grop och gömde sin herres pengar. Efter lång tid kom tjänarnas herre tillbaka och krävde redovisning av dem. Den som hade fått 5 talenter kom och lämnade fram 5 till och sa: Herre, du gav mig 5 talenter. Här är 5 till som jag har tjänat. Hans herre sa: Bra, du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i det lilla. Jag ska anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din herre. Den som hade fått 2 talenter kom fram och sa: Herre, du gav mig 2 talenter. Här är 2 till som jag har tjänat. Hans herre sa: Bra, du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i det lilla. Jag ska anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din herre. Den som hade fått 1 enda talent steg också fram. Herre, sa han, jag visste att du är en hård man som skördar där du inte har sått och samlar in där du inte har strött ut. Jag var rädd och gick och gömde din talent i jorden. Här har du vad som är ditt. Hans herre svarade honom: Du är en slö och dålig tjänare. Du visste att jag skördar där jag inte har sått och samlar in där jag inte har strött ut. Då skulle du ha lämnat mina pengar till banken så att jag hade kunnat få igen dem med ränta när jag kom. Ta nu ifrån honom talenten och ge den åt mannen med de 10 talenterna. Var och en som har, han ska få, och det är i överflöd. Men den som inte har, från honom ska också tas det han har. Kasta ut den oduglige tjänaren i mörkret där ute. Där ska man gråta och skära tänder. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I Rom i augusti år 258 avrättas ärkediakonen Laurentius, sedermera Sankt Laurentius eller Sankt Lars som vi säger i Sverige. Han läggs på ett glödande hett halster och grillas bokstavligt talat till döds. Det är sannerligen makabert. Men vad var det då han hade gjort? Jo, han hade gått emot stadens styrande och vägrat lämna över kyrkans kassa till myndigheterna. Istället delade han ut alla pengarna till stadens fattiga och behövande.
Pengar som annars med stor sannolikhet hade gått till romarrikets gigantiska krigsapparat. Denne Lars brukar nämnas som ett exempel på en god förvaltare, och han uppmärksammas just på den här söndagen som vi firar idag. Att vara förvaltare, det är att ansvara för och sköta om något som någon annan äger. Lars hade fått förtroendet att förvalta pengar som inte var hans. Och det hade ju varit enkelt och på sätt och vis regelrätt att göra som myndigheterna sa och lämna ifrån sig pengarna. Men Lars lydde inte ordern, utan använde pengarna på det sätt som han fann bäst. Han delade ut pengarna till de som verkligen behövde dem, för deras grundläggande behov. Pengarna kom att göra nytta och gick till livets nödtorft istället för till rustningar och vapen. Vad var det då som gjorde Lars till en god förvaltare? Jo, han tog för det första sin uppgift på allvar. För det andra så använde han det förstånd han hade fått. Han tänkte efter och reflekterade själv över vad som var rätt och fel. Och för det tredje så var han modig. Han vågade ta en risk och handla efter sin övertygelse. Han visade vad vi brukar kalla civilkurage. Och det är nog något av detta som Jesus vill sätta fingret på i den liknelse vi hört i dagens evangelium. Vi hör om tre tjänare, tre stycken förvaltare som var och en får en summa pengar, så kallade talenter att ansvara för och sköta om åt ägaren. En talent motsvarade mer än 15 årslöner för en arbetare, så vi förstår att det var mycket pengar det handlade om. Det var ett stort förtroende. Tjänarna fick 5, 3 respektive en talent att förvalta. Var och en blev anförtrodd efter sin förmåga, och det är viktigt i sammanhanget. Det var inte så att tjänarna saknade kunskaper och förutsättningar för att förvalta de pengar de skulle ta hand om. Det hade ju i så fall kunnat förklara den tredje förvaltarens misslyckande, och ansvaret skulle falla tillbaka på ägaren som gett ett uppdrag som var för stort och för svårt. Men så var det alltså inte i det här fallet. Den första och den andra tjänaren tog tag i sin uppgift, och de lyckades få förmögenheten att växa. Men den tredje förvaltaren, han grävde ner pengarna och skyllde på att han var rädd för att misslyckas eftersom ägaren var en så hård man. Han försökte inte fast han kunde. Och skyllde dessutom ifrån sig på ägaren. Och det gillades ju inte, förstår vi av de bryska orden i berättelsens slutskede. Vad Jesus vill säga med liknelsen, det är att vi ska försöka. Vi ska använda de gåvor vi har fått i form av förstånd och förnuft, olika egenskaper och talanger, för att försöka göra världen lite bättre. Och när vi försöker så får vi också misslyckas. Men vi ska inte skylla ifrån oss på andra eller på Gud. Vi ska vara modiga och känna oss fria att tänka själva och handla efter eget huvud och hjärta. Vi ska vara frimodiga, detta underbara ord. Vi ska visa civilkurage. Men vad är det att visa civilkurage i vår tid? Sankt Lars i Rom, han hade all anledning att vara misstänksam mot sin världsliga regering. Han såg hur de plågade folket med höga skatter. Han såg hur mycket pengar som gick till krig och upprustning. Och att det fanns ett slöseri bland de styrande.
I vårt land med en lång tradition av demokrati och fred har vi istället haft all anledning att känna tillit till staten. Att myndigheter finns för vårt bästa och vill oss väl. Men det är inget att ta för givet. För demokrati kräver arbete, engagemang, eftertanke och reflektion av många människor. Det kräver dialog, öppenhet och lyssnande. Och det går inte fort. Kanske är det därför som vi idag pratar om att demokratin hotas. I ett samhälle där allt förväntas gå inte bara fort utan ständigt ännu fortare. Har vi tid med demokratin då? Med evangeliet i ryggen så vill jag påstå att vi bör och ska ta oss den tiden. Vi bör rusta oss med tålamod, använda det förnuft, de talanger och de egenskaper Gud har gett oss. För att steg för steg försöka göra världen lite bättre. Att så många som möjligt deltar och bidrar med arbete, tankar och idéer. Det är demokrati och det är också god förvaltning. Det måste inte gå fort. Det kan inte gå fort. Och det behöver inte vara tråkigt. Björn Natthiko Lindeblad, företagsekonomen som blev buddhistmunk, han berättar i sin bok Jag kan ha fel om hur han var med och tittade på när en stor buddha-staty skulle flyttas från en plats till en annan. Mycket folk var inblandade. Och statyn skulle släpas upp för en backe med enkla rep och mänsklig kraft och list. Det gick trögt. Björn stod och funderade och tyckte han kom på ett sätt att flytta statyn snabbare. Så han går fram och viskar till den ledande gurun. Han berättar vad han har kommit på och det var ju bra. För Björn var frimodig och ville bidra med sina tankar. Men gurun log och avböjde förslaget med orden: nu handlar ju inte detta om hur snabbt statyn kommer på plats. Utan det viktiga är hur alla mår efteråt. Björn hade missat målet med projektet. Allas delaktighet och välbefinnande var viktigare än att bli klar fort. Det är ju också så väl att det finns många olika sätt att bidra i samhället. Alla kan och ska inte vara penningförvaltare som vi hörde om i evangeliet. Det var ju bara ett exempel. Det behövs också konstnärer, författare och musiker, omvårdnadspersonal, matlagare, sådana som bygger, som städar och som lagar saker. Och alla behöver få uttrycka sin åsikt och formulera sina behov och drömmar. Howard Thurman hette en amerikansk författare, filosof, teolog och människorättskämpe. Han myntade de kloka orden: fråga inte vad världen behöver, utan vad som får ditt hjärta att sjunga. För vad världen behöver är människor med hjärtan som sjunger. Det blir inte bra i längden att tvinga sig att göra gott och bidra på ett sätt som inte passar en. Men det finns åtminstone en uppgift och ett sätt för var och en. Någonting som får ditt hjärta att sjunga. Något som får mitt hjärta att sjunga, det är vår underbara natur och att vara nära andra varelser. Att se vackra blommor på ängen eller i dikeskanten. Att gå bland träden i skogen. Att lyssna på fåglar som sjunger. Eller att se en älg på avstånd. Och jag vet att jag inte är ensam om att finna frid och kraft i naturupplevelser. Men här har vi en gemensam jätteuppgift framför oss. Den gammaltestamentliga läsningen ur skapelseberättelsen talar tydligt om
vårt, människans ansvar för allt som faktiskt fanns på jorden före oss. Både enligt Bibeln och enligt evolutionen. Örter, fruktträd, fiskar, fåglar, boskap, kräldjur och vilda djur. Berättelsen har genom historien tolkats som att vi människor får härska över allt annat som lever i meningen göra vad vi vill med det. Men det vet vi ju nu att det leder till undergång, inte bara för andra varelser utan också för oss själva. Det är dags att börja inspireras av Lars. Tänka efter, reflektera, ta kloka beslut, vara frimodig och våga gå till handling. Inte göra som den tredje tjänaren i evangeliet och smita undan av ren slöhet och bekvämlighet och skylla på andra. Överallt där liv hotas behöver vi visa civilkurage. Där mänskliga rättigheter åsidosätts, där diskriminering sker, där rovdrift på naturen bedrivs. Och vi får börja i det lilla. Du behöver inte ta ansvar för allting. Minns att ägaren i evangeliet delade ut uppdrag efter vars och ens förmåga. Och kom ihåg att det kan och får vara lustfyllt. Vad får ditt hjärta att sjunga? Och slutligen, lägg märke till att på den sjunde dagen vilade Gud. Och det får du och jag också göra. Amen. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Låt oss be. Till dig, Gud, som gett oss förtroendet att förvalta jorden, kommer vi i bön om visdom och kraft i vårt uppdrag. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för naturen, för vår jord, för vår värld. Gud, rädda vår värld och ta oss alla i anspråk för att bygga framtiden. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för kyrkan och för alla Guds vänner på jorden. Gud, låt oss som samlas omkring dig gå i din tjänst som vittnen om din kärlek till hela skapelsen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för oss själva, för vår kraft och förmåga att vara Guds medarbetare. Gud, visa oss våra möjligheter och våra utmaningar i att tjäna skapelsen och dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Emma och Joakim, Henrik och Elin, Sara och Daniel och Fredrik och Evelina som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Berit Marita Andersson i en ålder av 80 år och 20 dagar. Alva Kerstin Eriksson i en ålder av 87 år, 7 månader och 20 dagar. Ulla Barbro Linnea Pettersson i en ålder av 97 år, 7 månader och 3 dagar. Göran Eugen Sandström i en ålder av 74 år, 3 månader och 18 dagar. Karl Ulrik Ivar Schäffer i en ålder av 91 år, 7 månader och 26 dagar. Och Anna Caroline Gabriella Vargren i en ålder av 52 år och 4 månader. Tack för allt det fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek.
Vi ber för biskop Sören och vårt stift, med alla församlingar och för all verksamhet som finns där. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för evangelisk-lutherska kyrkan i Litauen och biskop Mindaugas Sabutis. Och för kyrkan på Irland, Derry och Raphoe Stift och biskop Andrew Foster. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen. Tack till
Välsignad är du, allt levande skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död, och i sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag som du bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er, gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor, och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt.
Skänk oss genom Jesus Kristus och hans kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig. I din heliga ande vill vi prisa ditt namn, idag och alla dagar, från evighet till evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Guds rika välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.
gå i frid. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.